er och skål. Dricker mitt morgonkaffe. Och svarar på lite mejl och sådär. Dagens planer är att åka till Stockholm och gå på event. Och sen sova över hos min pojkvän. Det är väl dagens planer. Ja, jag tror det. Men jag har massa saker jag måste göra klart innan jag tar tåget till Stockholm. Men den här videon är ett samarbete med Moodylizer, som är en ny häftig musikapp kan man kalla det. Där man själv är dirigenten. Man styr själv hur musiken ska vara genom hela videon. Jag ska visa och berätta lite mer om hur den fungerar. Jag ska visa er helt enkelt. Så här ser då appen ut. Och den finns att ladda ner på App Store. Så där. Då kommer vi hit helt enkelt. Och så finns det massa olika typer av musik. Eller vad man ska säga liksom. Jag kan visa hur det låter. Så låter den. Så låter den. Sen. Så låter den. Och ser ni när jag drar med fingret. Så ändras musiken. Den här heter ju Happy och Sad. När jag drar upp blir den glad. När jag drar ner blir den ledsen. Och så kan man hålla på och styra själv sådär, liksom med fingret. Här har vi en som heter Likes till exempel. Så drar jag med fingret. Hör ni? Skillnar den. Det är ju ashäftigt. Då kan man göra jättemånga coola filmer. Och det bästa med den här appen är att man behöver inte ha en massa inloggningar och sånt. Utan man bara laddar ner appen i App Store. Och så har man den direkt. För jag avskyr när man ska hålla på och liksom skriva i hur mycket som helst. Namn, adress, mobilnummer, allting och så vidare. Nu ska detta face sminkas. Woho. Taggad. Blir lite finare. Jag har fått hem paket från Ivy Rebel. Eller hur uttar man det? Men det är Kinsas klädmärke. Oj. En fin jacka. Två fina jackor. Och en klänning som ni kommer se på typ bloggen eller Instagram och så. Me like! Nu är jag sminkad och färdig. Eller färdig, jag tänkte inte gå i de här byxorna direkt på vänta. Men jag är färdig. Sminkad. I alla fall, nu tänkte jag gå och göra en liten smoothie. Jag brukar använda kokosmjölk som bas för att jag tycker det blir... Jaha, jag tror att jag tycker ändå att det blir godare. Och så har jag fris mango och sen banan. Och voilà! Sen har du en fantastisk god smoothie. Jag lovar er. Så gott. Excellente. Så nu är jag redo att åka iväg till Stockholm. Jag har ett par lite slappare jeans på mig. En jacka från Ivy Revel. Läppstift från Gerard Cosmetics. Choker från Nina. Och de här är från Glitter kanske? I don't know. Jag vet inte riktigt. Men i alla fall, nu ska jag snart iväg. Jag måste bara möta upp pappa en sväng och fixa en sak. Och sen ta ett åka till Stockholm. Stockholm. Jag har ingen aning om vad det här är för typ av event. Alltså det kan bli hur som helst. Jag vet i alla fall att Lisa Ankarman ska dit. Så jag kan väl hänga lite med henne. För jag hatar att gå på event som jag inte känner någon. Liksom. Så jag frågade henne innan.
Så det blir kul säkert. When I met you, when we started. Är det så? Har ni varit här hela dagen? Eller? Nej, vi kom typ på 2 timmar sedan. Ah, men är det ni som står här? Ja, men Adderall också. Vissas självbiografier och vissa vet jag har blivit stalkade av Martin Björk. Men faktiskt för att vi tillsammans når ut till 10 miljoner personer med våra medier. Och det är helt otroligt. Det är värt en applåd. Herregud, vilken goodiebag. Alltså den väger hur mycket som helst. Ja. Ja, vad har du på paket? Det här är från, jag var på Splayen och hämtade det. Aha. Alltså jag hade lagt det bakom fotoväggen. Och sen har folk såhär lastat på sig. Kolla goodiebag sen, jag har aldrig fått en sån här tur. Jag är klar. Var det? Okej, nu är jag ute igen. Jag filmade inte mycket där för det var så himla högljutt. Och jättemycket folk och mörkt, så det var jättesvårt att filma. Men kolla vad jag har fått. Alltså det är sjukaste gudeben i mitt liv. Alltså look. Vi har fått full size på allting. Alltså herregud. Fan vad kul. Nu har jag köpt en sallad. En sån här plocksallad med lite att dricka. Jag kan inte få nog av den här goodiebaggen. Alltså, och det är full size produkter också. Wow! Min like! Nu är jag hemma hos min pojkvän. Han kom och hämtade mig på stationen. Så jag tänkte avsluta vloggen här. Hoppas att ni tyckte om den. Och glöm inte att kolla på appen som jag tipsade om för Moodylizer. För att jag tycker ni borde testa den för att den är riktigt, riktigt häftig. Och att den är gratis. Man behöver inte bli medlem, man behöver inte, ja, och så vidare och så vidare. Jag tycker verkligen att ni borde testa den för den var superrolig att göra massa roliga videos med och så vidare. Jag tycker vi avslutar vloggen här och har ni några frågor är det bara att ställa dig. Annars önskar jag en fin dag. Så kram! You're full of confidence and cheap cologne.